Jag vet inte vad jag får på. Det är, kolla, den kommer där borta. Alltså, det är bara tungt att pressa in den alltså. Den här var ju störtung. Det här var ju någonting häftigt. Men jag tänkte ramla upp, tror du? Spöet håller i alla fall. Här blir den skitfilmen detta, jag ser ingenting vad jag filmar. Nej då. Jag ska den bak igen. Nu kommer tapsen här. Nu får den ju ge sig alltså. Där är den. Det var värre än 2 kilo, eller? Ja, det måste vara större än det. Han måste ju snart ge sig. Nu är tafsen uppe, så det måste pjuka. Herregud, det går ju inte! Nej, du ser ju, jag pressar ju för kung och fosterland nu alltså. Nej. Åh, nu är de här, titta! Jag bryter filmen. Gör det.